Ja, det här är en liten demonstrationsfilm på hur vi sorterar valsedlarna. Här har vi kommit fram till hur mycket vi har. Vi har haft 88 000, vi ska blada in 14 000, vi ska skicka in till AFS och så vidare. Hur som helst så är det 74 000 för Jämtland riksdagssedlar, 34 000 region. Vi har alltså mindre region som ska ligga ute i alla vallokalerna. Så därför så har vi här nu Krokoms vallokal. Det här är alltså förtidsröstningen bara. Vi kandiderar inte i kommunen, så därför så finns det inga vita valsedlar här. Utan det är bara region och det är riksdag. Och som ni kan se här nu då, så har vi buntarna till riksdag. De är lite tjockare. Det är alltså ungefär 330 stycken i varje bunt. Jämfört mot regionen, det här som ligger ungefär på mellan 150 och 200. Och det är för att vi har mindre utav regions. Så. Sen så har vi dessutom då lite olika höjd på de här. Så att Rötviken, det är ett litet ställe. Ah, då snodde vi lite valsedlar därifrån. Nälden är däremot större. Här, Krokom har en högre bunt. Och på så sätt justerat efter, ja, lite grovt bara då. Och sen, när vi har kommit fram till det här att nu är det rätt höjd på buntarna. Då tar vi helt enkelt en bunt, så här. Lägger på bordskanten. Och så tar eltejp och slår ett varv runt och spänner åt ordentligt. För att de här får inte trilla isär när kommunens valarbetare håller på. Utan de här ska då kunna hanteras. Så gummisnoddar funkar inte. Så det är bara att dra åt ordentligt så att det sitter som ett spännband. Och så skriver ni då så att kommunen förstår att till vilken vallokal det här ska vara. Så det är liksom inget tvivel. Det finns bara en vallokal i Nälden. Det finns bara en i Kaxås. Trångsvikens bygdegård. Det behövs inte telefonnummer och fullständig adress. För det kan de redan. Okej. Okay. Sen så är det ju så att. Det här som ni ser framför mig. Framför er. Det är Krokoms. Valsedlar. Det vill säga inte till valdagen. Så här är det alltså 14 ställen som det är förtidsröstning på. Sen på valdagen, då är det tror jag bara 8 eller 10. Någonting sånt. Så att de här i förtidsröstningen, de ska in i en stor påse. Och så ska det stå på påsen. Detta är till förtidsröstningen. Så att kommunen, de får levererat två påsar. En förtidsröstningspåse. En som är till valdagen. Så att de tydligt kan bara greppa en påse. Och där det står skrivet vad det här är för någonting. På så sätt så underlättar vi för dem. Och vi slipper missförstånd. Så att när jag är klar med det här. De här ska jag bara tejpa ihop. Och slänga ihop i en kasse. Och märka upp. Och sen tar jag då valdagens valsedlar. I en separat påse. Så är Krokom klart. Hoppas ni har förstått. Eller hur? Ja. Jag vet inte om jag har förstått. Men vi hoppas på det. Lycka till. Hej då. Då så. Då har jag alltså sorterat klart Krokoms valsedlar. Så här har jag då två påsar. Jag tror att ta två påsar. Annars skulle det kunna gått sönder. Så här står det då. Krokom. Förtidsröstning. Så här kan då kommunens bara ta. Och sen så har de här då Krokom valdagen. Så att de vet enkelt och kan leverera ut till vallokalerna. Tack och hej.